Stockholm började för mig med att jag fick ett uppdrag från projektledaren. Och hon kände att hon saknade någonting som skulle vara som naturliga material. Någonting taktilt och liksom mer humant och mänskligt i själva kollektionen. Och då började hon tänka på rotting och naturfiber som ett tänkbart material. Då var det ganska naturligt för henne att fråga mig om att jag har jobbat mycket med det. Just idén till det kom väldigt fort. Det kom väldigt enkelt att det skulle vara en rottingfåtölj. Och att göra ett rottingskåp var nog säkert någonting som jag kanske hade i bakhuvudet redan. Så det var perfekt. Att sen att produktutveckla rottingen och få de här produkterna att bli så som vi ville ha dem, det var en väldigt lång process. Så jag har rest många resor till Java och produktutvecklat på plats. Och att produktutveckla rotting, det är en väldigt annorlunda process mot vanlig som IKEA-industri som är väldigt raka kanter och snabba flöden i någon sorts effektiv lång fabrik. Rotting är ju så mycket mer hantverk och människor man jobbar med. Det är otroligt givande för mig också som formgivare att jobba med rotting. Det är jätteroligt.